Fuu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 
fun. No, I thought. Cool. Dom saqi jrat pan. Rok i jrat pan. Me fejset. Dum kom stom. Dum ka hyllin jrat pan. Hey baby! Sondrei. Oh, yes. Baby. Smockan kommer, smockan står. Så förstör man bilen måste man betala inkörningsmoney. Måste ha hjälm på mig. Kuken. Sådär. På med hjälmen. Kuta. Inte ha hjälm. Stånken. Kuken. Rugga kuken. Fan. Fel. Fältrum. Fält. Tåg. Stopp. Nej men. Stanna vid... Vad är det något? Kom igen då, stengubbe! Gör vettigt, vettigt. Den ska jag ha. Stopp.
Oye, vamos a hacer, más seis horas, no sé qué vamos a hacer. Oh, es que yo vi que todo, Oh, stop ahora. Stop en el banco. ¿Qué es esto? ¿Qué tipo? Solito. Solé, falea. Solé, falea. Stop, espera. Pursue it, race. Relay, relay, relay. Stone, stone. Oh, here, yeah, relay. It's carrying it up. Oh, that's right, well. Crash. Stone dead. Well done, my friend. Stop. Ah, la, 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 la. Ah! Monster. Find out any sessione. Find that in the session, oh tra la, oh la la. Pung i bred. Vad är ruinen då? Of course. Barcodes. Alltid off-radar. Red, that's my horse. Whoops. Snubilen! Snubilen! Hej! Jag ska ha... Får inte det. Där. Då gör jag så. Då gör jag så.
Vilken överraskning. Vilken överraskning spelaren får man ha. När han kommer ut. Snopp om stånd. Nu ska jag göra så här. Jag flyger upp hit bort. Stundar. Och gömmer mig. Jag ska gömma mig. Här uppe. Stanna! Vad fan? Stånd upp på gumban. Så här. Och går ghost. Feger. Jag har faktiskt... That ain't gonna work. I can't bring it right now. Kukningar. Jag tror aldrig har... stånd. Gått... off-radar och ghost. Perfekt. Vad jag kommer ihåg, jag har aldrig använt... det här. Kukstånd. Off-radar och ghost. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Johnny on the spot. I'll bring it by. Stop, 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 stop. Står här och gömmer sig. Han är närmast. Mörkröd spelar i. Vad då? Nej, fan, trycka på den här knappen. Tryck, kukar. Tryck mycket på knapparna, för fan. Trycka mycket på knapparna. Skojar. Men man springer på den här, mina. Kuk mina. Överraskning. Här mörka. Ångspelare. Kukspelare. Kukstål. Han är efter. Kuken runkar. Kuken kommer.
son. Sara. Son que gol. Son. Son que gol. Stopp. Stå her da. Stopp. Stanna! Oi, oi, oi! Så. Kjør her. Stopp. Kör då för fan! Vänta, bygg. Åh, den här. Han håller på med det här. Hola. Bad guys. Stånd gubbe. Han höll på med det där. Sin mission. Mission på stånd. Han höll på med sin mission. Ta en ny session, det har jag ingen roligt. Han fattade inte vad som hände där. Där han drog så mycket, han var med mission. Stopp och kuk. Kan du hjälpa honom med mission? Så har han skit idag. Sara skit idag, den var så snygg. Det är älskling. Sara skit idag, den var så söt. Min syster Elin skit idag, den var så söt. Kliar i örat och rumpan står. Snabbt gud. Ja, det funkar. Här är det då. Upp igen då, skynda på. Rumpan står. Vem va? Vad är det, Kiara? Kiara? Eller? PlayStation 5 när PlayStation 5 kom ut så fanns det ju på det på köpa på Tradera och Blocket så där mycket mest. Folk som sålde ut stånd. Jaha, vad ska det vara? Det är Kiara. Kuksång.
Kiara. Kiara. Kiara, hey. Bueno. Y controlar la prueba. Fel plats. Var skulle jag? Hit va? Här uppe. Fan vad små snubbar. Fan, krångel hoppa. Jag kör till fel ställe. Så kan det gå. När man inte ser sig här. Ja. Rör på det. Jag ska överraska Kiara, Kiara. Jag ska överraska Kiara, Kiara. Ungsvåld. How are you? Stundom kommer man stå och vänta. Så. Här kommer jag. Hej, hej, tjejen. Hon springer in i min bil. Thank you.
Terra. Hon försvann. Försvann bara från kartan. Försvann från kartan bara. Vart är jag ens? Vart är jag ens? Vart ska jag köra? Hallå, vad händer? Ska jag köra något? Ja, tuta på honom. Kukstånd, vad händer då? Vad händer egentligen? Vad tror Kiara? Kiara vägen. Kiara vägen. Fan vad jag kör för allting. Vad händer där? Kör man ens en hel bil eller kör man bara... En bil vit. Stormkuken rökar. Kuken rökar. Kuken rökar. Kuken rökar. Vad är det då? Bounty är borta. Bounty har försvunnit. Aj, fan då. Fan, jag kan inte köra. Satan. I helvete händer. De har armor plating på den här. Det var någon. Utstånd. Stopp någon här.
You think you are here? Padre. Han tror jag är ner. Stålrumpa. Jag är inte bilen. Där är Kiara. Där är Kiara. Min tjejkompis. Kiara! Han trodde jag var i bilen. Rumpa, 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 rumpa. Rumpan står. Kiara! Vänta! Kiara, vänta på mig! Så ska jag inte kul. Nu kommer hon, nu kommer hon! Flytta på dem, alla bilar! Kiara! Kiara! Fan då! Stånd! Kiara! Jag är här! Bakom dig! Bakom dig! Snabb bil här. Vänta mig. Jag kommer att göra. Så många tycker. Surprise. Ja. Det här, ja. Kiara. Hjälp mig. Yes, ta. Ta surprisen. Man kan inte ta surprisen här igen. Fan, man måste ta. Kan man inte ta surprisen här igen? Måste hjälpa henne. Snoppstånd. Snoppet. Kom igen, vad fan. Måste hjälpa min tjejkompis. Kom igen, skynda på oss. Spring då för satans gubbe. Spring för så fan till någon person. Kuken där. Kommer Kiara. Jag kommer Kiara. Jag kommer tjejkompis. Som snoppstånd står. Pussar på. Kuka hon. Kuka hon. Hur mycket har hon egentligen? Hur många surprise är det egentligen? Kuk står nu uppe. Kuken står. Måste ju hjälpa henne. Jag måste ju hjälpa henne. Stånd, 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 stånd. Fortsätt, vänta. Kuken, snabbt, snabbt. Kuken, snabbt, snabbt. Kuken, snabbt, snabbt. Kuken, snabbt, snabbt. Stoppa kuken, skjuta på. Stå, skjuta. Stå. Nej, nej, skjuta på. Kan du bjuda in Kiara i party? I partiet fast. Stopp, stopp.
Det var på leker, snoppstånda. Måste hjälpa henne. Måste hjälpa henne. Stanna. Den här va. Den här bilen va. Var det inte alls det? Varför stopp? Det är ingen sån. Här ligger det! Splice. Kom igen då för helvete, ja! Men upp på pressorna henne! Gubben! Upp för fan som då, säger jag. Skynda, men för fan då! Tröda! Det är fan den saken i vägen! Flytta på den jävla saken i vägen, fan! Piss, jävla satans pittelre. Pittels fanskap. I vägen. Mod för fan. Klumpa. Movar på sig. Kuken. Kapten kommer. Kör, Kiara! Står. Kör! Fort, Satan! Det är en helikopter där borta. Helikopter kommer. Kommer en helikopter. Tralalala. Rumpa. Helikopterrumpa. En rosa helikopter. Flyga hem till dig. Kuken står. Stoppen. Flyg ifrån. Flera helikopter. Flera helikopter. Skjuter folk. Toks kuk. Här har vi en rosa rök. Nyfiken säger han, den där. Stånd. Ståndet. Hon håller på med det där snabbt. Sådär. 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 Stånd, säger han. Här kommer jag. Vad roligt det var. Påstås komma. Påstås stå. They got it. We're all good. LJT, logging out. LJT. This is supplies. Supplies here. Tvätten är klar. För länge sedan. Stånd. Yeah.
qué hora. Hey, un. Hey, yo, qué hora. Hey, yo, qué hora. Oy, a tall hundred. Vem's an hour? Vem's an hour? Come here, Riga. Hey, Torador. Torador. Then, Riga. Oh, sorry. Vem's Riga here? Ni gubbe har fastnat i sån här ställning. Här kan jag. Stopp. Stånd. Kuk. Gubbe har stått. Kan jag ha? Här. Här är det nog här. Stånd. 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 Min gubbe får den passa. Kia ora. Hej då. Åka med Kiara, åka med Kiara, åka med tjejen, åka med tjejen, åka med tjejen. Stånd står. Åka med tjejen, åka med tjejen. Lalalalalalala. Snart åka med. Vad var här då? Stock. Där är jag. Panta mer. Vad var det då? Vad var det då? You know the techs of the lab are really itching to break down? A tank. We found the mother load. So go out there and bring them in. Tank! You know, tank. Under the bridge. We go. Stomp it. Får jag köra en tank? Får jag köra en tank? World of Tanks. Upp berget vi åka och tralla och lalla. Up on the mountain, up on the mountain. Lalalalalala. Wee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 e
I'm fast. Very fast for belly. Cooking. Fast for belly. Store half the enemy. No, pensi. No. Polizia, polizia. La polizia. Polizia auto. Polizia helicopteri. Che fan händer? Foto! Per fan! Tondrupa. Come sto pensando? Tank. Men smart då! Smart rumpa. Smart rumpa. Fan! Jag tog mig på kuken. Vi galar bara det här. Vi galar bara det här fanskapet. Och så var kuk. Hon kör på det här. Fan, skynda på! Skynda på då! Satans fan. Fan. Rump på honom. Rump. Fan, stoppa den här. Snoppen måste passa. Kuken inte gå. Stoppa med helikopterna! Stoppa med kusan. Lugna på. Snopp, helikopterna. Den kukar. Stopp. Stopp! Stanna jag med den. Oh, ut! Fan, helikopterna. Helikopterna håller på. Jag tror att han ger mig den här gången. Fan, vad det var för det. Skit, jag kan få göra. Ja! Stånd. Hon är också en. Stånd. Hon har också en gång där. Hon har också en där. Hon, Kiara, har också en. En... tank. Kom här! Stånd. Jag kommer där. Kommer Kiara! Kommer Kiara! Kommer Kiara! Det är en air freight missions. Stånd. Hon gör det också. Kommer Kiara! Tanken, tanken! Ta tanken! Stopp, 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 stopp! Stopp. Akta, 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 akta! Akta, Kiara! Hur då? Stånd om rumpa.
krascha inte. Stånd. Krascha inte, kära. Vad är det då? Kom igen, kära. Stånd, kom igen, kära. Min oppressor ryker. Jag tror det är sånt. Trasig som fan. Trasig som satan. Trasig. Lukta. Snart är det trasig. Give me the tank. Aj, vad fan. Let me have it! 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 Nej! Nej! Well done. Now the real work can get started in the lab. Klockan igen. Busa! Hej då! Också. We can use that one. Toppen tar.